Månkakor? Japp. Har vi remmarna? Japp. Har vi bungee? Japp. Du, vi får besök ikväll, så kom inte för sent. Tänk ändå, om det fanns en kraft som bar mig i det blå. Mamma brukade berätta historier om mångudinnan. Hon är på månen och väntar på sin enda stora sanna kärlek. Det är bara en fånig saga. Det är ingen fånig saga. Det är på riktigt, eller hur, Babba? Det är du och jag, Bungie. Vi ska bevisa att hon finns. Så ska vi ses vi två. Där har månen i det blå. Blöjor. Det är en lång resa. Usch. Hej, jag heter Gobi. Vad heter du? Jag heter Feifei. Jag behåller de här schyssta månbrallorna. Gjorde. Vart flyger de med oss? Vad i hela världen? Skynda in nu! Hon väntar på er! Hon är inte alls så som mamma beskrev henne. Jag är supermånen magisk! Jag utlyser en tävling! Den som hjälper mig få tillbaka min stora kärlek ska få sin önskan uppfylld! Om ni gör det först, hjälper jag er hem. Åh, jag vill hjälpa dig! Nej. Snälla? Nej. Nej! Jag är inte klar. Okej, okej! Bara sluta låta sådär! Men jag glömmer ändå med skit. Jag är ljuset som du. Nu blir det här uppdraget lite skumpigt. Vi kommer inte klara det! Måste det vara sån mer? Det börjar bli ont om tid! Bästisar för alltid, för alltid. Hej, jag heter Gobi. Nice, jag heter Chin. Dubbel nice. Jag undrar om jag springer på någon. Extraordinaria.